Hej och välkomna till Malmö stad. Nu ska vi berätta lite om någonting vi har testat i snart ett år som vi kallar Malmö Civic Lab. Jag heter Maria Stellinger-Armblad och jag är digitaliseringschef i stan. Yes, och mitt namn är Måns Adler och jag är nog ansvarig för det här Malmö Civic Lab, tror jag. Ja, det stämmer fint. Yes. Och varför gjorde vi det här? Jo, därför våra politiker har sett att i Malmö finns det en väldigt livaktig startup-scen med företag som har mycket energi. Och vi ville släppa in det i staden och se, vad kan de lära oss? Och hur kan vi bli bättre genom att samverka? Precis, så under nästan ett års tid nu så har jag och några av mina kollegor sprungit runt här i denna enorma organisation som Malmö stad är och tagit med oss in kanske ett litet annorlunda sätt att jobba på och ett litet annat sätt att försöka tänka kring problem och hur vi angriper dem som jag är van vid att göra i näringslivet men som kanske man har glömt bort lite charmen av i det offentliga. Ja. Vi har lärt oss massor. Som vad då, Maria? Ja. Som vad då? Nej, men vi har lärt oss att vi måste alltid tänka medborgaren i centrum. Mm. Tänka medborgarresor. Vad är det medborgaren behöver i slutändan och anpassa våra processer till det. Mm. Sen har vi också lärt oss att vi måste tänka alla kostnader. Ja. Vår egen tid, ja. Den är faktiskt pengar. En stor summa pengar också, som jag brukar säga. Verkligen. Och sen har vi också lärt oss att vi måste våga testa. Mm. Vi kan inte utreda all evighet och sen göra någonting. Nej. Utan vi måste våga testa och sen bestämma oss för vad vi ska göra. Då blir det mycket bättre. Precis. Nej, det är många sådana, och för min sida att komma in så är det många sådana här här är extremt mycket att göra, extremt mycket fina problem att jobba med, extremt mycket hjärteproblem som jag, det är roligt att bygga någonting för Google och Facebook eller BMW, men i slutändan så det är bättre att komma ut i den riktiga myllan och få göra mot hemlösa eller mot äldrevård eller mot andra. Där finns en det finns något vackert i det som har skärmat mig mycket under tiden jag har varit här. Men också mycket panikfrustration i dumheter vi sysslar med här inne för att förr i tiden så var det kanske så man borde ha gjort. Men det är många år sedan det var norm i näringslivet. Och vi är ju hemmablinda såklart. Ja. Och vi har inte alltid tagit till oss de möjligheter som ny teknik och digitalisering ger oss. Så att vi känner att det här är någonting som lyfter hela verksamheten inom Malmö stad. Precis. Och till alla er som möjligtvis är i näringslivet så tycker jag definitivt att det är en fet chans att hoppa på och bara testa under något år eller två för att ta sig an vad jag kanske kallar det sista digitala urlandet. Detta är den offentliga sektorn. Vi måste se en enorm... Vi pratar om det som digitalisering, men egentligen är det bara en effektivisering, framförallt av de administrativa uppgifterna. Så att vi har mer pengar till lärare och äldrevård och till skola och annat. Och inte behöva lägga så mycket på pappersexercis som vi gör idag. Och vår personal längtar efter detta. Precis. De vill ju också det här. Och jag skulle inte gå så långt som att kalla oss U-land, men där. Vi därför har definitivt utvecklingspotential. Och det är det vi precis, jobbar med. Där är massa att göra i den offentliga sektorn. Så testa det och ta chansen helt enkelt. Hej från Malmö! Tack och hej!